됐어? 비스켓 먹어도 오케이? 그래 나야 나. 레디 프라 두샤 헤이야다 두 레디 일후 레디 프라 두샤 헤 레디 두 레디 프라 두샤 일후 바다 바다 Mellan dina fingrar ibland samlas saker som inte borde göra. Det betyder att du bara tar allt som finns. Nej! Vad gör du? Det är babyshampoo! Du ska inte göra det. Jag vet att det är kanske är gott för att det är på bebisar. Bebisar! Var det ett tag du var redo att få vatten? Vad händer nu då? Du älskar det. Jag får deras, eller hennes hårborste. Hennes hårborste. Ja. Jag vet inte. Det där som man fixar håret. Jag tror att det är där på bokhyllan. Jag tror det. Voilà.
kan du lägga lite schampo på min hand. Vad gör du, Bobo? Så nära att göra självmord. Kan du fixa vad heter det, baby? Kan du fixa handduk och sånt? Baby, jag kan skicka den här. Att jag kan gå ut och hämta. Är det film? Nej. Ja, du sitter där, det är bra. Jaha, du måste vänta. Baba? Anna? Anna hjärta? Vad jobbigt! Hjärta, lugn nu. Lugnt och fint. Hjärta, du måste lugna ner dig, okej? Det gör inte ont, jag vet att det gör inte ont. Och jag kör försiktigt. Nej. Sådär. Klart, klart, klart. Som ni, liten afrikans. Den finns bara en plan då. Jag ska ha en plan på det. Okej, måndag, tisdag, onsdag. Jag ska inte missa en dag. Man måste börja typ på... Okay, du måste börja sen. Jag ska inte sluta, aldrig jag ska sluta. Okay.
now. Not today. Come on, Morgan. Woo, woo, woo. Morgan, we have nothing. We will have to eat it or nothing. How much is this? Jam, jam, jam. That's it. Kissing with her nothing. Kissing for Intito nothing. Max her nothing. Then, come uncle. Uncle. Uncle to nothing. Then, Okay, we call up in a minute. Then you left, but what then? What's the boss talking?